Jag älskar Bergsjön för här bor fantastiska och engagerade människor som tror på sig själva, sin stadsdel och på en bra och schysst framtid. Varför jag älskar Bergsjön? Det är nästan lite för nära för att svara på, men först och främst såklart för att det här är mitt hem. Mina barn har vuxit upp här. Det är en väldigt väsentlig del av mitt liv och vem jag är. Det finns ett väldigt starkt engagemang hos människor. Jag gillar mångfalden. Att det finns en tillåtlighet, att man får vara lite som man är. Jag känner ett hopp i den här satsen. Många barn, många unga, och det ger hopp för framtiden.